idag så är finnen blöt igen. Nu har vi kommit till Rostock och står vid en jättestor strand i norra delen av landet. Vi har 100 meter till beachen. Och delen jag var på, det var faktiskt nudistdelen. Men som sjuksköterska så har man ju sett allt. Det finns ingen som har något som inte man har sett. Så att det är ju som bara... Ja. Men det var ju som den platsen som hundarna fick vara på tydligen. På alla andra, det var numrerat ställena, nedgångarna. Så det var ju att kolla efter det. Ja. Men just på den där nedgången, ja då var det som var beredd på att det är nudiststrand. Men som sagt, det gör inte mig någonting. Jag har ju hunden kopplad och så. Så det var bara att dra upp shortsen till så långt de gick och så glöta på i vattnet. Så nu har jag mina paltor på tork. Så gott det går. Här hänger de, vita kläder. De är sandiga utav rackars. Mina sandaler. Jag fick ta sopborsten. Jag ville ha på dem när jag gick. Man vet ju aldrig vad som finns på botten. Och så var det ganska stenigt på vägen ner. Jag är lite känslig för sånt där. Jag vill inte ha något äckligt mellan tårn. Men här är de på tork. På motorhuven. Och nu står jag på en stor parkeringsplats, ställplats, vad vi vill säga. Det är många husbilar som står här. Det är ingen service exakt här utan man betalar för en dagsbiljett vad jag kunde utröna från tyskan där som stod. Jag är ju ingen hejare på tyska men det fanns ingenting för nattaxa. Men jag läste på Park for Night att här kunde man stå över natten. Att om man är här på morgon efter klockan 8 så väcks man. Så att vi provar det här nu. Polisen var just här och snurrade. Jag vet inte vad de gjorde. Men ingen kollade min bil. Så att... Keine Ahnung. De har ett litet hus där, kryp in där det står security. Så att det ska väl vara ändå ganska säkert. Så här får jag stå i natt nu då. Mat har jag sen igår bara att värma upp. Så nu har vi gräklanskläderna på. Och bara duk till sol. Här är det lata dagar i poolen. Det är lika varmt som det var igår på det andra stället. Så att det kändes lite surt att måste lämna det, men måste man så måste man. Så är det bara. Så att jag tror vi ska ta oss en tur ner till beachen igen ikväll. Sen när jag blir vi lite svalare. Då ska jag ta någon liten filmsnutt. För det var mycket att hålla reda på nu. Hundar som sprang lösa av och an. Och Finn skulle hålla koll på alla. Och så ett blött halkigt ledarkoppel. Och käringa Gunilla med rygga. Och sandaler som skulle traska i sand. Så det var lite mycket att hålla reda på. Så att jag ska ta och filma lite ikväll igen. Ja, så här ser de här skyltarna ut nu då. Det finns alla möjliga ingångar, så finns det sådana där. Så 27 till 31. Där verkar det stor hund. Och den bredvid 10 till 8. 21 till 09. Och vad de menar riktigt med allt det där, det... Jag vet ju inte vilka hundar är det då. Men jag vet i alla fall att 27 till 31. Vi var på 27 sist. Och det var nudistbadet.
Så då har jag tagit lite film. Men det är just när det är badgäster kvar, så när de står i badbrallor och bikini så är inte jag precis en person som känner nu ska vi ta foto. Och speciellt inte när barn där. Men vad kan jag säga om den här jättelånga stranden i Rostock? Absolut exklusivt om du har hundar. Det är jättebra om du har hund. Det är jättelångt runt. I början så är stranden väldigt stenig. Så jag hade sandalerna på första gången när jag gick ner. När jag inte simmade. Och det var lite säkrast. För det var väldigt problem för många människor att gå man så att de gick och kände sig fram. Balanserade på stenarna. Men absolut. Det skulle jag kunna tänka mig att komma igen. För det finns jättemånga campingplatser här omkring som man kan bo på. Så att, tummen upp. Och den är ju så himla stor så att det behövs vara mycket folk innan den här ska vara packad. Och idag har det ju varit jättevarmt. Jättefint väder. Så att det har ju varit mycket folk. Den här stora parkeringen som jag är på nu med både campingbilar och vanliga personbilar. Den har varit smackfull. Vad kan den rymma? 100 bilar kanske? Och den här stranden var ju inte alls snutpafull. Men det är ju de här ingångarna där det var hundar. Jag har varit och kollat på alla. Och de stränderna var inte alls lika populära. Det är väl det att de låter hundmänniskor ha sitt i fred. Så länge vi håller deras i fred. Så är det ju. Man får ju hålla sig till reglerna på alla ställen dit man kom. Det finns ju skyltar av en orsak. Så det är bara så med det. Nej. Ja. De kom med en vagn. Den ska jag måste till. Den lät ju och skramla så himla. Massa kuliga grejer och bollar på den där. Vad jobbiga ibland. Men grannarna vid bilen, de hade i alla fall, de var tyskar, ett ungt par. Och jag måste säga att de är de enda jag har stött på hittills under den här resan som har pratat så jättebra engelska. Helt perfekt. Ja, de pratade helt perfekt engelska och vi kunde prata hund, för tydligen så hade hans farbror 2 schäfrar och de var inte heller tyska genetik utan de var också tjeckiska. Så att vi hade ju lite att prata om. Och han kände igen det här tonåren, små killarna här, de var inte riktigt fullvuxna som en vanlig tysk genetik. Så han sa det, räkna med 1 år till minst. Och jag fick hjärnblödning direkt när jag hörde det. Jag tänkte bara shit på fritt. Ja. Det är lätt att ha långa trådar. Ibland. Jag måste säga att han har skött sig bra. För att han aldrig varit på en sån här resa. Varit med så här mycket folk. I 2 veckors tid. Så han har varit jättesnäll. Imorgon när jag åker med båten nu. Med Stena Line. Så det tar ju 6 timmar. Och eftersom jag har en annan persons bil utan en bur. Så känner jag vill inte lämna Finn i bilen. Vem vet vad han har åtgärdat åt stoppningen på sätena innan
de 6 timmarna är klara. Det vet man aldrig. Det kan bli dyrt. Så jag tyckte det skulle vara billigare så jag tog en djurhytt. Och jag hade tänkt först att jag skulle få tid antingen på eftermiddagen klockan 14.30 eller 22.30, men alla djurhytter var bokade. Och det är ju bara för 4 personer en sån där hytt, så att jag tycker det skulle räcka gott och väl med en person. Nu ska vi kanske över här då. Jag ska väl hitta hemma. Jag får nästan sätta GPS på mig. Hunden, han bara går han. Han säger aldrig vart vi ska. Han säger bara, hänger du med morsan? Nu går vi. Det här ser trevligt ut. Nu går vi. Ja. Jo. Jag kom då ner till parkeringens början i alla fall, så. Rätt spår. Så ser det ut. Så börjar jag kunna avläsa. Så gick det bara att betala till klockan 20. Så vi får väl hoppas och tro att det gick goda. Jag vill inte ha några mer böter från Tyskland. Och sen är det en vansinnigt stor den här parkeringen. Det är kanske fler än 100 bilar här. Ingen aning. Men som sagt, de sista raderna här, de är ju ganska stora, så här sitter nu alla husbilsfolk. Antingen de som har kommit från båten eller de som ska med någon färja och kommer hit och väntar och vilar. Klokt. Jag valde nu att gå med finnen därför att grannarna sa åt mig att vara beredd på att det kommer att bli oväder ikväll. Och ja, då tänkte jag, men då passar jag på att gå med hunden. Och får jag väl diska min kastrull och få till regnet sen. Passar ju bra. Spara lite vatten. Ja, ni hör, jag är ju lite annars. Men någon ska ju vara det, och annars blir ju det humana livet väldigt tråkigt. Så far vi ner här under vattnet. Lovely. Ljumma. Nu går det neråt. Tänkt flera gånger när jag varit i tunnlar, speciellt under vattnet. Tänk om det skulle hända något. Jag undrar hur mycket panik man skulle få. Vem ska komma och hämta oss då i en ubåt? Lillbarsen. Hoppas att hunden inte hoppar ut genom fönster som man tänkt göra igår. Ska vi se. Jag vill gärna ta en kasse. Så jag blir av med de där små snattarna. Där är fin. Titta på magen. Nej. Ja. Ja.
Kanske. Ja, ni har väl, det är väl typ det där tyska jag klarar av. Jag gick i högstadiet på 80-talet så kunde man välja tyska som tillval. Efter 300 meter, ta avfarten mot Färjepibelsehaven, Krummendorf. Istället för, det var på 8:e klass istället för handarbete. Nu skulle jag ha haft stor nytta av det. Ta avfarten mot Färjepibelsehaven, sedan sväng vänster. Ja, tant Google. Vi gör väl det då. Vi ska in mot stan. Ja, jag borde ha valt den där tyskan. Det har som varit väldigt bra just nu. Det visste jag ju då. Sväng vänster. Vänster. Okej. Ja, det är mycket man borde ha gjort som har varit bra nu. Men jag blir nog en jäkel pussy. Och inte annat. Lite åt höger till ost, Väststrasse. Ja, jag tror vi slår av den här tanten nu. Vi slår på klart. Stena Line. Den filen ska vi väl ha. Vi ser då. Står det här nu då? Stena Line. Det var det där. Så. Ja, det här är väl den båten jag ska åka med. Jag vet inte om ni ser den där. Lite av skorsten i alla fall. Och den här dockade redan när jag kom. Så nu har de börjat lasta av. Roll on, roll off, som de fartygen kallas. Ja, hur har natten varit? Den var fruktansvärd. Det var så sjukt kvavt igår kväll. En timme efter att jag kom tillbaka till bilen efter promenaden så började det jåska och regna. Och jag hade ju bildörrarna och korsdrag, så jag hade 3 vägar och så takluckan. Och så bara på en gång så drog det igång och det blåste ut av rökars. Så att grejerna flög nästan omkring som kunde lyfta. Så det var bara att fort ut och börja surra lasten så att säga. Slänga in allt och stänga dörrar. Men redan när jag kom så märkte man i luften att det var sådant tryckande. Ni vet, nästan som man känner att luften drar ihop. Så man märkte att någonting är på gång. Och det var en sån där hög luftfuktighet. Och när man är dessutom vid havet så märks det ju mer. Så vi fick lite åskar som dundrar på där. Lyste upp. Men det är ju som sagt mysigt när man får ligga i bilen och tjollra på med någonting. Finn var alldeles slut igår. Han var stapperfött efter allt han hade simma och hoppa och greja i havet, så han hade motionerat. Han var lite vimmelkantig sommaren. Ja, men som sagt i natt det har varit kvalmigt. Alltså jag hade ju upptagit klockan för fullt, men alltså luften stod stilla. Det var ingen syre kändes det som. Och sen, ja, när ska man ställa klockan då när man ska till den här hamnen som man aldrig har varit i och den är stor så man kommer rätt. Man vill ju inte komma i sista sekund. Så jag hamnade då i fil 54
Det har jag aldrig gjort förr. Jag hade ju förbokat dem som sagt var, så att jag bara visade mitt pass och hundens pass. Men han ville då inte se hundens pass ens. Han bara lämnade det tillbaks. Det är inte så viktigt. Men direkt, jag behövde inte ge någon bokningsnummer eller någonting. Utan han såg det direkt och så fick jag mina papper. Och det här är MS Mecklenburg och Vorpommern. En sån här. Och den här ska jag då sätta i vindrutan tydligen. Ska vi sätta den där då, som jag glömde bort här. Så. Och då jag har bokat hytt. Så då fick jag hyttkort. Så det är väl allt. Sen är det ju bra för er som reser med djur att veta. Jag vet inte när de börjar med det, Tullverket. Men nu ska vi ju registrera, gå in på Tullverkets hemsida. In- och utförsel av djur. Och du skriver ner din e-postadress. Och en liten nummerkod som du ska räkna ut för att du inte ska vara en robot. Och så skickar de ett e-postmeddelande till dig med en länk. Går du in på din post och klickar på länken och så fyller du i passets nummer, chippet som djuret har och in- eller utförelsedatum. Du kan göra bägge samtidigt om du vet. Jag brukar göra det där när jag sitter i färgkön. Det går jättebra. Men jag gjorde det faktiskt igår kväll när jag hade tid. Så att jag skulle försumma det viktiga när jag åker så här. Ja, så då registreras ditt djur. Så att de vet, tullen, dit du använder. Och så såklart dina vaccinationer på djuren. Rabies är ju ett obligatoriskt. Åker du till Storbritannien och så förutom rabiesvaccinet så ska du också ha tagit ett test för att se om hunden har tillräckligt hög koncentration av vaccinet. Om inte du har det får du inte åka. Förut i Sverige var det ju så också när du tog rabiesvaccinerna att du så kollade det där. Sen hade jag ju lite andra regler i Europa angående rabiesvaccinet också. I Sverige så räcker det att du tar en spruta, väntar cirka en månad och så tar du nästa spruta. Sen för att förnya vaccinet så gäller 2 år. Här i Europa så gäller det att du ska ta rabiessprutan varje år. Så det är någonting att komma ihåg. Leptospiros är ju ganska så vanligt. Och det är ju de här fästingarna. Usch. Det är ju lite mer aggressiva sorter här nere. Så det står ju ingenstans att man ska ta det. Men man bör ta det. Ta så mycket vacciner du bara kan, i min mening. För det är så många hundar som dräller runt och man vet aldrig var som har varit. Sen åker man ännu längre söderut så finns det ju vilda hundar och de får ju med sig vad som helst. Och då tänkte jag, jaha, vilken väg ska jag köra nu då? Så att det blir östra sidan av kusten. Trelleborg och så väst upp mot Stockholm. Jag ska väl klara av Stockholm nu, vad fan, jag har ju kört Hamburg. Jag menar. Vad är problemet? Det ska väl inte vara något. Jag kommer väl inte i rusningstrafik så att det är väl helt okej. Jag har nu då halva dagen idag och så har jag torsdag och fredag att ta mig till Umeå. Och jag har 600 kilometer i tomtank. Så det ska väl räcka en bit. Jag tar upp min kaffemugg
eller termosmugg, så det håller sig varmt när jag duschar. Och det var ju så pass kallt nu då. Och jag hade ju ingen värme i bilen, så jag var illa tvungen att hämta kläder. Jag var rätt trött. Blir det ännu värre. Man får ju aldrig någon värme. Och så sandaler då. Man har iskalla tår då. Så det blir nog skönt med en varm dusch. Och lillkillen han vet någonting på gång med väder. När han kommer ut ur bilen så kommer ju han vara knäpp. Och ni som åker till Tyskland, alla de här, kom ihåg de här reflexinarna, de här västarna. Jag har ju inte haft någon sån här varningspuckar som man ska sätta på taket på bilen om man får något problem med bilen och måste stanna vid sidan av vägen. Det måste man. Och så går man och sätter sig vid vägkanten. För det är ju 3-4 filer och folk kör ju så fort så att det kan lätt ske något mer olika. Det är ju inte alltså trevligt för dem om de skulle köra ihjäl någon. Så man behöver vara lite tänkt. Jag glömde gula reflexvästen som hunden har. Men han får väl hänga vid knä i så fall. Och så har jag då med min obligatoriska första hjälpväska. Den ska ju alltid finnas i en bil. Men tant Gunilla som är sjuksköterska, hon har packat extra grejer. Till och med ett stetoskop. You never know. När man måste göra en klinisk bedömning på någon på vägen som har dött. Nej. Så brutalt ska det väl inte behöva vara. Men man vet aldrig när man behöver ett stetoskop. Och så är det ju lite grejer åt hunden också. Man kan inte trampa på någonting. Så att du måste använda pincett och förstoringsglas för att dra ut grejer. Taggar. Och så han har med dynor för sina tassar. Neopren. Så att jag kan lägga om dem och sätta på det. Då kan den gå fast det är blött. Och inte blir skitigt. Så lite första hjälpen åt oss. Det måste man ha. Nåja. Vi får ses med. Jag ska visa sen hur den här hytten ser ut. Ja, då har vi äntligen hittat till rätta här. Så här ser det ut. En spegel. Den vackra kvinnan. Så. Och här finns då handdukar. Eluttag. Och så finns det en liten tv. Och så här ser toaletten ut. Första båten på länge som jag har sett har ett duschdraperi. Färggrant sådant. De brukar alltid vara vita och väldigt skitiga ner till. Men, ja. Det duger gott och väl åt mig. Jag kan ju så här med facit i hand säga att det här var den rörigaste båten någonsin. Bara att hitta därifrån vi kom upp, från bildäck. Vad det nu var, 5. Jag gick 4 trappor upp för det fanns inte någon annan ingång där mitt i. För jag visste men 2 trappor då kommer vi till däck 6. Men det fanns ingen ingång. Så att, ja, men då följde vi resten av nästa 2 trappor. Då kom man på plan 7. Och sen för att hitta då min cabin 61-58. Vi gick och vi gick och vi gick. Och sen till mitten av båten och sen 2 trappor upp. Och sen igenom någon sal och sen ner igen. Då plötsligt så var vi på däck 6. Frågan inte hur det gick till, men det var fascinerande. Och sen frågan om städtjejer, vars finns den här hytten?
helt ologiskt placerat, måste jag säga. Det fanns ju många skyltar, men jag hittade då hit till slut i alla fall. Så nu ska jag gå på däck lite grann. Visa lite hur det ser ut där. Ta på hamnen och hämta mitt kaffe. Sen blir det tack och godnatt efter duschen. Ja, där har vi ju emergency exit. Det är någonting jag alltid kollar på båtar. Jag är ju lite nipprig. Där ska vi gå ut. Wir möchten Sie darauf aufmerksam machen, dass der Aufenthalt auf dem Wagendeck während der Überfahrt aus Sicherheitsgründen nicht gestattet ist. Bitte beachten Sie auch unsere Sicherheitsbroschüre, die Sie an Bord finden. Bei Gefahr ertönt ein einfaches Notsignal, das aus 7 kurzen Tönen und einem langen Ton besteht. Bitte begeben Sie sich dann unverzüglich zum Sammelplatz und folgen den Anweisungen der Besatzung. Falls Sie Fragen haben, steht Ihnen die Besatzung gern zur Verfügung. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Überfahrt. Stanna i kapitan, Tu säger han det här då. Bra, man tog morgonfärjan i alla fall. Podczas rejsu nie jest dozwolone. Prosimy również o zapoznanie się z broszurą na temat bezpieczeństwa. Ja, då ska jag bara stå här en stund till och njuta. Så, vi ska ta en kik på den här utrymningsplanen som finns ombord. Det brukar jag alltid göra. För er som inte vet så är jag utbildad sjöman och gått i skola i Mariehamn. Och när jag kom därifrån så sökte jag ju jobb i Vasa då. Och dåvarande Vasa Line, den gamla linjen. Och det var ju jättesvårt. Så när de intervjuade mig då var jag ju som överkvalificerad att jobba. Och då blev man ju lite mörkrädd. Och det var för att jag hade rökdykning, livmanskap och sjöräddning. För det var ju obligatoriskt utbildningen, det fick man ju cert på. Sen kom Estonia. Och då blev det annat liv i luckan. Så att om det gällde samma regler där, då kan man ju förstå att då var det ju kris, panik. Så att när jag kommer ombord på båtar så brukar jag alltid kolla exit och var finns flytvästarna på däck, var finns livbåtarna, vad är det för typer av båtar och så vidare. Så det är ett tips till er som åker båt. Kolla alltid det först. Och memorera lite vart ni går om ni har en hytt, på vilket däck och vars ligger det i aktern eller fören. Och hur korridorerna går. Ett litet tips. Som sagt, jag är nipprig. Men det måste man ju vara. Jag vet inte om man har hört för mycket dumheter som har hänt.